I min konstnärliga praktik så har jag länge, i många år, jobbat med rörelse eller händelseförlopp, processer. Det handlar om rörelse, att upptäcka sin kropp och att man gör saker. Och då har jag ju gjort en serie med bilder som hänger ihop nästan. För att jag vill inte att det ska bli liksom att man bara, ja, titta, där är en kullerbytta eller där är ett hopp och så är det färdigt. Utan det finns liksom lite mellanrum där man kan fylla i med fantasi själv en rörelse. Så man kan bara skönja att det händer saker, eftersom den här figuren ser man ju att det är samma person som gör alla rörelser. Det behöver inte ens vara att rörelsen är i samma stund, utan den kan ju vara vid flera tillfällen under lång tid, flera år. Idrottshuset här i Enköping är ju liksom skapat för rörelse och välbefinnande. Man ska gå hit för att må bra, men platsen, huset, asfalten, parkeringen utanför är hård och praktisk. Så då tänkte jag att jag ska lyfta ut en rörelse som befinner sig i en mer naturlig plats. Alltså att min scen här har träd och skog och lite mystiska växter och sådär. Det här får stå för det mjuka, och att rörelserna i sig är oftast lite mjuka. Tidigare idag så kom det förbi en liten kille som var ute med sin mamma och sin syster. Och han ville också rita en sån här bit. Så att jag hade såna här lösa bitar i en kasse, så jag gav honom den och en penna. Och sen så ritade han de här krumelurerna på. Och han kunde inte prata, så han visade som att dit in, den här, att han ville ha med sin teckning här inne i kuben. Så nu håller jag på att teckna in, så att den ska ju få vara med i ett hörn här. Och jag tänker mig att det är en fluga som har flugit omkring här. Så att jag tycker det är fint att trots att det är så mycket distans så har jag fått lite hjälp här på traven. De hade ju tänkt, eller ställde frågan i alla fall, om det här projektet skulle senare läggas eftersom coronakrisen kom. Men jag blev så glad att de tyckte att den ska vara öppen, den ska vara tillgänglig. Och jag tyckte att det passar ju utmärkt nu med välbefinnande och att vi ska vara ute nu när vi dels har sommaren här på gång och man får ett utflyktsmål. Man kan uppleva konst också på sin rätta plats. Helt hopplöst material egentligen, oljad masonit att måla med någonting som är vattenburet, för det liksom bubblar av sig. Men det är en utmaning också. Det är roligt med material som bråkar med en. Jag kan bara hoppas på att andra tittar på titeln välbefinnande och vad den här personen på i den här scenen gör för någonting. Att det kanske kan väcka frågor. För att det är inte alltid man förstår vad det är man tittar på. Men det kanske man går och tänker på sen hemma och så där och funderar på. Men vad gör den här personen i konstkuben? Och det tycker jag är kul. För då har man ju planterat ett frö av någonting som inte är bara vardag eller nyheter eller något annat sånt där världsligt. Utan man tvinga folk att titta, tänka, känna, ha åsikter om något som de kanske inte får till vardags.